It's your boy Frans Österblom. Jag tänkte läsa ett av mina främsta verk. Jag älskar min hembygd vid svallande hav, dess skogar och minnesrika dalar. Frans Österblom var en karaktär som var helt klar ända från början av det här projektet. Jag hade till och med skojat om han tidigare i en parodi på min parodi om jag skulle vara Frans. Om jag skulle vara Frans. De flesta textraderna som jag hade skrivit från och med 3 år sedan när jag började med det här projektet så var riktade till Frans Österblom, men från Nils-Oskar Jansson och Adele Wehman. Nu valde jag att inte använda Nils-Oskar och Adele eftersom jag redan hade gjort ett projekt om dem, och så satte jag istället extraderna i munnen på Fredrik och Berta Lindros. Där federna saska i grönskande grav, om hjälte då då frihetskärlek talar. Fan, jag nu bara skulle smutsa ner ena handen. Fastnar hår. Du sitter inne och läser böcker som en annan nu. Fredrik och Berta Lindros är kanske inte några superkändisar ens i Jimmy Toyos skala, men de gjorde en hel del intressanta grejer. Och så hade de 14 barn, så de är förfäder till en stor procent av Jimmy Toyo-befolkningen, bland annat jag själv. Så därför var det jätteroligt att hitta en ursäkt att kunna väcka till liv de här personerna som jag har sett hänga som svartvitt foto hemma på väggen hela mitt liv. Och så var det också roligt att det var de som fick skälla ut Frans Österblom för att han hade fönstret öppet när det åskade. Just den repliken var en av dem som skrevs i början av 2017. Och ursprungligen sades av Nils-Oskar Jansson. Här sprang jag som barn och här lyssnade jag till ekot bland kummelkrönta hällar. Och ännu roligare var det att jag fick min mommo, Fredrik och Bertas dotterdotter, att spela Berta. Jag har ingen aning om varför hon gick med på det, men det var så roligt att få mommo, som är uppväxt i Västlax och som åtminstone har träffat Berta före hon dog, att spela sin egen mommo. Vi ska lära sig att lära sig det här utan till. Ja. Jag glömde. Jag tror det är som det skulle riktigt slå fel. Nej, vet du, jag blir så nervös. Jag klarar inte här. Och sen fick jag dessutom Christian Lindros, som är en viktig hembygdsivrare i sig, att spela sin far, Fredrik och Bertas son, min mormors morbror, Ernst Lindros. Ja. Och då ska du i princip vara inne redan. Så när du börjar lyfta armen, då börjar jag gå. 1, 2, som Ernst! Och dessutom klädd i Ernst egen Jimmito folkdräkt. Så det här avsnittet blev ett enda stort släktkalas med min mormors syster bakom kameran. Och det är kanske tydligt var mina sympatier i den här striden ligger. På andra sidan så var Frans Österblom otroligt snygg. Och på långt håll så fick jag mig nästan att se ut som han, så att... Här stridde min stamren för tusende år mot mörker och andelig förvildning. Överlag vad gäller kläder till den här serien så har jag haft stor hjälp av mina vänner på Saga Lund som har en bra garderob där jag har plockat lite allt möjligt. Till Frans Österblom så var det lite begränsat. Frans Österblom behövde en sån här rock med många knappar och som är knäppt så här högt upp tills. Dels för att han hade en sån, dels att han kan göra sin signaturpås. Så det här är min pappas bröllopskostym. Sen under det så har vi Frans krage, som är en sån här krage som står upp på det här viset, och då fick jag och lista ut hur sådana kragar överhuvudtaget fungerar. Saga Lund hade ett par löskragar som jag använde som guide, men ingen av dem stod rakt upp så här, utan de var nervikta. Så jag byggde en egen krage av puff och så håller jag fast den med en sån här. Det är ett slags pins. Så
som jag har limmat fast en knapp på för att den ska se ut som en vanlig knapp, som den som jag har i skjortan. Skägget och mustaschen, som Frans hade hemskt stiligt skägg och mustasch. Jag gjorde mitt bästa för att återskapa det, men det blev lite bristfälligt. Vissa andra karaktärer i den här serien har också skägg och mustasch, men de är i så fall gjorda av peruker mestadels. Eftersom Frans behövde hålla en ganska hög kvalitet, så är Frans skägg och mustasch gjorda av mitt eget hår, som jag klippt av för att jag skulle kunna få Frans frisyr. Jenny har lockat mitt hår. Jag tänkte från början att det inte finns någon klar koppling mellan å ena sidan Fredrik och Berta, andra sidan Frans Österblom. Men så visade det sig ju då att Frans har varit lärare till både Fredrik och Berta när de gick i folkskola. Och så var Fredrik hemma hos Frans och reparerade Västlagsskolan den dagen när Frans dog. Enligt en historia som återberättades av Ernst Lindros många år senare. Klobnäs-Kuriren var en tidning som gavs ut av gästerna på Fredriks och Bertas pensionat varje år på Fredriks namnsdag. Därför ville jag ha den med i den här videon. Den här är gjord utifrån ett mycket dåligt foto som jag hittade på nätet av den här framsidan. Så jag bearbetade den för att bli en riktig framsida och så byggde jag upp en tidning. Den är övrigt tom. Det är ett skog till Klobnäs-Kuriren, jag kan rimma som ingen kan. Frans filmades i fullt solsken, men idén var från början att det skulle se ut som att han står i ett åskväder, eftersom han dog i ett åskväder och är känd för det. Jag var mycket osäker på om en sån effekt skulle lyckas, men jag tycker att jag fick till det ganska bra till sist, så det är också en sak som jag är nöjd med. Som en blixt från klar himmel, en gudomlig pil, det är skalden med Västlags sexigaste stil. Sted se till växa i visdom och dygd och troget skydda fädrens arv och grifter.